Släng, jag kommer döda dig. Sluta filma. Nej, jag vill inte ta bort. Jag vill inte vara med. Sluta, gör man jävla skit. Och så de hästen. Nej, du får det. Jag ska bara byta. Nej, du. Sluta, jag vill inte vara med. Vad gör man? Sluta. Jag lägger av. Sluta filma. Jävlar mitt. Ring! Stäng av din. Kan du sluta det, Nils? Sundet. Välkommen till Oprah. Lägg av. Inte mig. Du ska vara sån Einet-hjälte. Kan du skit? Jag pajar jävla telefon. Stäng Nej, av. Jag får se vad du gör. Vad gör du? De kommer ju fatta. Vi kan inte, vad gör du? De tvingar mig att filma. Jag måste ta bort det. Nej. Stopp då. Visa nacken. Ja, men kan du sluta det? Sluta visa nacken, va? Nej, kan du lägga av? Jag vill inte ha med. Kamsa. Kan du stänga av? Jag kommer döda dig. Härligt. Åh jävlar. Oj. Du kommer ur shape, Sundet. Alltså, Men helt ärligt, tror du jag har filmat så länge eller? ja.